Annars ikväll, eller igår, så uppstod ett liksom väldigt stor uppmärksamhet kring Elin Eksvärd. Känner ni till henne? Ja. Det är en retorikexpert som är väldigt duktig med kanske alla montrar här i dagarna och kommenterar tal och dylikt, hur de är retoriskt uppbyggda och om de är bra eller inte på så sätt. Så det började liksom med att hon la upp en bild när hon står och umgås, eller småprata som hon skrev, med Jimmy Åkesson och hans SD-buddy. Mm. Och sen följde den här Twitter-konversationen efter talet där hon har live-recenserat på Twitter och taggat Jimmy Åkesson. Och det här har då tolkats som att hon gullar med Jimmy Åkesson. Vi kan ta upp den igen faktiskt, för nu är det väldigt snabbt. Mm. Det står alltså, snyggt snackat, trots att längden drog ner betyget, är du bäst hittills? Och det här har folk blivit väldigt upprörda över. Kan ni förstå varför? Nej, men jag tänker att det har att göra med att Elin Eksvärd är rasifierad. Och då får, det är ju jättemånga personer som har plåtats ihop med Jimmy och inte fått lika mycket reaktioner. Men sen så tänker jag att det är en del att folk reagerar också på den normaliseringsprocessen av SD. Mm. Att man tar selfies typ med Jimmy Åkesson. Men Maria, Åkesson. Tycker du att det är fel av en retorikkonsult att skriva så här? Ja, varför jag då? Tycker inte det har med politik att göra. Det är liksom en sån ytlig bevakning av politik som möjliggör Sverigedemokraternas normalisering, tror jag. Okej, men borde inte hon kunna åtskilja de sakerna, politik och retorik, kunna uttala sig om det ena och sen det andra i sånt fall? Nej, men alltså jag tror också att det är en del av att så här, vissa personer vill visa på någon slags här professionalitet. Att man bara, men jag är så himla proffsig så att jag kan stå här med Jimmy som typ hatar mig. Nej, men ja. För att jag är så proffsig och visar det liksom. Att det är en del av det.